Funkvin är tillbaka och även tillbaka i Sibirien i Stockholm från att ha levt härliga tider i Jerez-området. Och det var mycket sherry och underbart. Underbara viner rekommenderas varmt för alla som inte har varit där och även ni som har varit där och dit igen. Jag kan åka dit hur många gånger som helst. Okej, men det var inte det jag skulle prata om, utan jag ska prata om släppet på bolaget den 20 september. Börja med ett vitt vin från Portugal, Vinho Verde och 2021 Valados de Melgaço Alvarinho Reserva. Och har en kort skalmaceration. Och sen jäst i ståltank och legat kvar 5 månader ytterligare med jästfällning. Och batonage i 1 månad. All right, det är citrongult utseendet. Det är mycket lime, gröna äpplen och citron, hav och halm. Det är intensiv smak med hög, frisk syra. En intensiv fruktsmak och sälta i eftersmaken. Det är en härlig friskhet. Och med denna prislapp får vinet en punk. Så går jag över till Tyskland och 2022 fann Volksen Volks Riesling Großes Gewächs. Alltså ett torrt vin från högsta klassificeringen VDP Große Lage. Och det själva Große Lage heter Volks. Och det är mycket gula äpplen, gula päron, stenig mineralrökighet och ung och stram. Mycket lime och citron även. Syran håller greppet om helheten än så länge, men det är bra fokus, det är bra intensitet. Men detta behöver lagras för att utvecklas i fullkomlighet och få mycket komplexa toner. Det är koncentrerat men det är samtidigt knutet. Behöver tid. Fantastiskt vin. Och stannar i Mosel och 2022 Nick Weiss Wiltinger Alterreben. Riesling och Alterreben, det är ju gamla stockar och det är spontanjäst i stora gamla ekfat, legat kvar 5 månader med jästfällningen. Och det är blekt citrongrönt i utseendet, det är en ung doft av päron, äpple, citrus, lime och stenighet. Torrt, friskt, stramt, rakt och intensivt. Det är ett läskande klunkvin med 11,5%. Då blir det Frankrike härnäst och det är 2022 Guy du Château Giraud. Och det består av hälften Sauvignon Blanc och Semillon. Och 80% har jäst i fat, resten i stål. Och 7 månader i ek med jästfällning och batonage. 80% sa jag det. 80% har jäst i fat och resten stål. Ja. Okej, citrongult utseende, utvecklad aromatisk doft med gula krusbär, blommor, örter, kryddor. Det är torrt, friskt, stramt och fräscht och en härligt fin mineralsälta i eftersmaken. Stannar i Frankrike och 2022 Bastingage Terre de l'Élu. Och det är ligger ett år i med gästfällningen i stora fat, spontanjäst först då. Och det här är druvor från Anjou i Loire, men inte vinifierat enligt reglerna här. Och därför blir ursprunget helt enkelt Frankrike.
Och det är citrongult i utseendet, gulfruktigt, fristramt, gula stenfrukter, söta kryddor, rakt och fokuserat. Alkoholen är väl integrerad i den framträdande, intensiva frukten. Och då går jag vidare här med Italien och Liguria i nordvästra Italien, alltså Genoa-bukten. Och 2023 Camancine di Repacci Roberta Beragna. Och det här består av Rosese-druvan och ursprunget Rosese di Dolce Acqua Liguria. Och det är ståltanksjäst och sedan 8 månader vilat i ståltank. Och det är rubinrött i utseendet. Det är bärigt, gräsigt, örtigt, svalfruktigt av körsbär, lingon, tranbär. Aning, ton av läder och skog. Det är elegant och transparent med en bra struktur. Och stannar i Italien men går lite mer söderut till Toscana och Chianti Classico 2020. Chianti Classico Riserva Castello di Monsanto heter producenten. Och det är Sangiovese Colorino och Canaiolo. Det är jäst i koniska tankar och sen har det legat minst 2 år i fat plus 2 år i flaska. Och det här är rubinrött i kärnan och granat vid kanten. Medicinalt, karamelligt, körsbär, körsbärskärnor, örter, gräs, mint. Samma smak. Och det är en framträdande fruktintensitet, en mycket bra inramande struktur. Det är väldigt, väldigt speciellt och mycket gott. Det är verkligen, både doft och smak är väldigt speciellt. Verkligen, personligt. Jättegott. Okej, då stannar jag fortfarande i Italien och nu är det, handlar det om Umbria och 2021 Montefalco Rosso, Arnaldo Caprari, producenten där. Det är 70% Sangiovese, 15% Sagrantino som är specifik i det området och 15 Merlot. Har legat 1 år i franska ekfat och minst 4 månader ytterligare i flaskan. Och det är rubinrött som går mot granat vid brämet. Det är en djup körsbärig, rödfruktig, fatig, kryddig doft. Innehåller också mycket svamp, torkade trattkantareller till exempel. Hög syra, mycket bra tannin som håller i helheten och ramar in. En god frukt, fylligt och bra lagringspotential. Och fantastisk prislapp på detta vin och därför får det också en punk. Och det var faktiskt allt vad jag hade för den 20 september. Och innan jag då tar mitt slutliga riff här så ska jag ta och provsmaka ett vin som jag tog med mig från Jerez, från Fernando de Castilla, Bodegas Fernando Castilla. Och det här är en Manzanilla, fantastisk producent, det är verkligen handcraft. Hantverksmässiga viner som är ägt av en norrman. Så, Manzanilla från Fernando Castilla. Ska vi se om det är lika gott som det var när jag provade där nere på plats. Skål! Mm. Det är så gott. Det är sån energi, det är sån friskhet.
Man kan missa den till syra, men det är mineralsälta som ligger här och drar som en syra. Det är så fräsch och friskt, mycket saltar, avslutat mycket sälta, äpplen, lite halm. Helt underbart. Naturligtvis, oftast eller alltid är det, jag tog fram min Venezia här bara för det, faktiskt ett vin som dessa viner som faktiskt är godare i fatet än när det är buteljerat. Det är så fräscht direkt från faten eftersom det ligger då vid sitt flortäcke och håller den här fräschören att inte börja oxidera. Men det här var gott. Det här har inte legat på någon hylla i bolaget utan det är direkt från Jerez. Resväskan. Och med detta så säger jag bara drick mer sherry kan jag också säga. Men jag säger också lycka till med inköpen och på återseende till nästa släpp.